hej på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det fredag, klockan är 11:15. Jag har startat dagen med att jag var uppe tidigt. Jag var ute och red, så jag var i stallet klockan 8. Så tog vi en utritt, så att det är jätteskönt att liksom stallet är klart för idag. Jag har liksom ingenting att bara stressa hem till, för att stallet är redan klart, för annars är det, jag brukar ta det ut mot kvällen och sådär. Men nu har jag redan gjort det. Och då liksom, när jag har det på kvällen, då går jag alltid under dagen och tänker på att det är någonting som kommer liksom. Jag ska snart till stallet liksom. Vi är i alla fall på väg, jag och Carl. Vi ska på en liten trip för dagen. Vi ska till Kalmar på Carls initiativ. Han vill jättegärna till, vad heter det, World of Dinosaurs. Ja, precis. Mm, fast det är faktiskt lite kul. Alltså, de är ju liksom full size. Ja, vi får se om det är bra eller inte. Ja. Det kanske är skitdåligt, vem vet. Ja, men det ska vi hitta på idag i alla fall. Jättekul. Och vårt första stopp för dagen, det är i Fågelmara, heter det, utanför Karlskrona. Så finns det ett fiskrökeri som heter Blomlövs. Och vi ska stanna och äta där. Min favoritmat är ju varmrökt lax, potatis och rumsås. Så det ska vi stanna och äta. Och sen så rullar vi vidare mot Kalmar. Och allt som allt tar väl en timme till Kalmar. Men ja, vi ska stanna på vägen då. Så därför tar vi kanske 40. Kanske. Ja, och så ska vi strosa runt i Kalmar idag helt enkelt. Så det blir mysigt. Vi spelar minigolf också. Han vill spela minigolf också. Jag spelade minigolf igår på en liten sån här trött bana i Karlskrona med en kompis igår kväll. Jag förlorade. Men det var ändå ganska jämnt. Hon vann med, vad var det, 54 och jag hade 58 slag. Så det var inte helt illa. Det är ju inte lika kul att spela med Carl, för att han vinner ju liksom med 10, eller vänta. Ja, vad säger man, med 10 slag? Säger man så? Ja. Det är liksom ingen match liksom, för jag är inte bra på golf. Så det är jag som är skitbra på golf. Ja. Det kanske ligger något i det. Nu har vi varit och käkat på Blomlövs och ska rulla vidare till Kalmar. Jag ska se hur lång tid det tar härifrån. 42 minuter. Så det är lagom. Jag tog ju då min varmrökta lax och romsås och potatis. Så gott. Carl tog någon, vad var det? Panerad... Panerad spätta med potatismos. Och... spätta har jag nog aldrig ätit. Remoladsås. Jag har nog aldrig ätit en spätta. En spätta. Ja. En vit fisk. En platt fisk. En platt, ja. På midsommar och jul och så här så köpte Carls pappa laxen härifrån. Och jag ska faktiskt säga att ta dem sen, för vi ska förbi honom sen. För jag, vi var och tvättade mina schabrak hos dem igår. Så vi ska hämta dem nu, för de har torkat. När vi rullar hem från Kalmar sen då i eftermiddag. I alla fall, då ska jag säga till honom att han gör faktiskt laxen ännu bättre än här. Alltså visst, den är ju jättegod, den är ju superfräsch. Det är ju så, den kanske lax, ska hans vara. Hans lax kommer ju härifrån. Ja, jag vet, men han lagar den bättre. Ja, men det är alltså, två olika tillagningssätt. Ja, men han ser det bästa. Det är det jag vill komma fram till. Det ger lite mer, så här, mer stadga i laxen. Här är det så här, den är ju jättefräsch och sådär, men den är lite mer, väldigt mjuk. Och det kanske är så den ska vara, jag vet inte. Men han säger att det är väldigt bra. Ska vi rulla nu eller? Ja, jag måste bara... återhämta dig. Mm. Har du mat att komma? Lite. Alltså det ska jag säga, det var mycket mat. Det var mycket mat man fick. Ja, ja, det var. Det var redig portion mycket alltså. Sås, men det är nice. Mycket, mycket sås. Alltså det ska de ha. Mycket sås. Väldigt, väldigt nöjd. Jag växte upp och så verkar du på dig. Thank you.
Alltså tänk om man bara går i skogen och bara, och så kikar den fram genom buskaget. Alltså det är ju äckligt obehagligt. Usch. Nu är vi klara, vi har varit på det här World of Dinosaurs i Kalmar. Vad tyckte vi? Ja, men det var ändå... Det var stort. Ja, det var fan stort alltså. Alltså det var riktigt stort. Jag förväntade mig inte att det skulle vara så stort faktiskt. Det är faktiskt över förväntan. Ja, alltså... Jag hade inte så höga förväntningar faktiskt. Nej, inte jag heller. Och han som har det här stället, alltså han har lagt så mycket tid på det här. Det är helt galet vad stort det var. Och massa såna här dinosaurier. Det var galet. Jag undrar vad allt det där kostar, helt ärligt. Jisses. Ja, alltså det är, man har ändå varit på en par sån här, alltså, vad säger man? Sån utställningar, men det här är ändå den bästa. Ja, det var sjukt. Och när man gick så här i de här mörka gångarna, och så hör man bara, alltså hur det låter så högt med de här, vad säger man, hur de skriker, vad säger man, dinosaurierna, bryter. Nej, det var sjukt. Väldigt läskigt. Men nu vet jag inte riktigt vad planen är. Vi ska in till Kalmar mer centralt. Men vad vi ska göra? Ja, vi ska spela minigolf. Vi ska spela minigolf. Vi testa. Vet du ens ett ställe man kan spela minigolf? Nej, ja, jag tror det. Men vi kan hitta inte dit, så du får googla. Ja. Vi får se vart vi hamnar. Nu är vi klara med minigolfen. Och när vi spelade på Kreta så vann Carl med 10 slag. Nu blev vi lika. Men jag ledde, men sen sista hålet, alltså jag fick ju max där, för jag fick inte till överhuvudtaget. Så hade inte jag bara failat hårt på sista, så hade jag vunnit. Men det blev lika i alla fall. Så det är lite revansch från Kreta i alla fall, när du vann med hästlängder. Ja. Så jag är ändå nöjd. Ja, du borde annars är det ju inte kul att spela med dig när du vinner. Jag är inte nöjd med min prestation. Nej, här är bilen. Men du borde vara nöjd med din. Ja, det är jag. Skitvarmt man hoppar in i bilen. Fan, vad gott med Frasses. Frasse? Vem är Frasses hamburgare? Nu så ska vi till Giraffen, som är ett litet så köpcentrum här. Så ska vi in på Systemet. För att imorgon kväll så ska jag träffa 2 kompisar. Så jag ska köpa lite vin typ. Och sen så ska vi in på Normal typ, för att det finns en stor Normal. Det är lite kul. Alltså vi har ju Normal i Karlskrona, men den är ju inte lika stor. Alltså den här vattenflaskan är sjuk, den är från Lyko. Jag fick den i ett pressutskick någon gång, ser du hur den blingar? Men den finns att köpa på Lyko. Vattnet håller sig jättebra. Prova här nu, Carl, och drick lite av det här vattnet. Nu är det bara kranvatten, så det har inte varit någon is i. Men tänk om det är is i. Alltså det är ändå kallt vattnet. Men du har ju den i en termos. Ja, men jag menar det. Det här är ju en vattenflaska. Har du precis upptäckt. Nej, men jag är formen fascinerad. Termos. Jag kan säga ordet. Termos. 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 Men det är rätt. Det håller sig jättebra.
Och då är det här kranvatten. Det är det syftet. Alltså, för jag ville ha, jag ville egentligen ha is i, men då hade jag ju glömt att fylla på den med mindre bitar. Jag måste göra det när jag kommer hem, fylla på den. Så kan jag ha mitt isvatten här i. Alltså jag är fascinerad. Jag har ju bara vanliga vattenflaskor annars. Ja. Metallen då. Vilken grej. Mm, vilken grej. Vilken grej. Klockan är 16.30. Vi har varit inne på lite butiker här inne på Giraffen. Och vi köpte bland annat bubbies. Jag tog två smaker. Jag tog jordgubb och passion. Och Carl tog, han vet inte om han är så förtjust i det här. Han tog en blodapelsin. Gott. Nu kanske han är lite hårda. Vi får se. Ja, det var bra. Vi har ätit det här en gång i Kalmar tillsammans. Ja. För många år sedan. Men det var en så stor bett. Hur går det? Har du svaga tänder? Vad har du? Det är en liten gullig såhär glassbit. Märklig grej. God grej. Mm. Men nu ska vi rulla hemåt. Ta en timme hem. Jag ska köra på hemvägen. Så vi får höra oss hemma. Så ska jag ge en hal. Vad jag köpt. Okej, nu har vi kommit hem. Klockan är 6. Och jag ska göra en liten hal på det vi köpte. Så köpte vi lite snacks till ikväll. Hemtex. Så hade de flertal så här bedset på 70% rabatt. Och då var det ett bedset som jag har kikat på tidigare. Som låg på det här 70% rabattbordet. Och det är det här. Det är så fint. Jag har som sagt kollat på det innan. Och det är så här flanelltyg. Och så är det jättefint så. Och det här kostade alltså innan 699. Men jag fick det för 210 kronor. Så det var verkligen hur bra som helst. Så det är jag supernöjd över. På normal så köpte vi, Carl har pratat om den här som han har velat prova ett tag. Det är den här som man sätter ner i, ni vet, i diskon och sån här handfat. Så den fick han nu äntligen. Jag behövde ny alltså shower cream, shower gel grej. Och då köpte jag den här. Det var svart vinbärs smak. Och det, eller doft. Och det gillar ju jag, svart vinbär. Så jag har ingen duschtvål. Så den. Sen så köpte jag en kollagen ansiktsmask. Jag köpte en ögonbrynskniv. Men inte till mig, utan till Meffe. För nu börjar det komma så här flugägg. Det är små gula alltså flugägg som sätter sig på benen. Och då är den här jättebra. Alltså ögonbrynsknivar att skrapa av med. Så en sån köpte jag. Sen så köpte jag också från ett märke som heter Note. En drop highlighter i 01 Pearl Rose. Och jag tänkte använda den här till att blanda i alltså vanlig crème rouge. Men den här är liksom som en highlighter, så den har lite glow och så i. Och den var superfin. Så den ser liksom ut så här. Den blir ett fint rosa skimmer. Och blandar det då med en rouge, blir jättefint. Carl köpte de här till ikväll. Godis. Och sen köpte jag också den här som jag aldrig har provat innan men har velat prova. Den. Och det var det vi köpte, tror jag. Och sen var vi inne på systemet, men det var vin och cider. Carl har gjort en koja till Alfons. Hej hej! Hej hej! Vill du också gå in? Jag måste just höra om Kasper skriver in på honom. Åh, faktiskt. In med dig. Oj. Var det bra där inne? Ja. Klockan är 21 och vi ska sätta på en film. Vi har snacks. Jag har en cider, kan ha en öl. Jag har chipsen och bollarna var det.
och godis. Och nu håller jag på att kolla på vad vi ska kolla på för film. Vi vill se vad heter den? Only the Brave. Carl har sett den innan, men jag har inte sett den. Och Carl tycker att vi ska se den. Så det är planen. God morgon på er, det är nu lördag och jag sitter i bilen här, jag är på väg till min nagelsalong som jag går till, för att nu är det dags, de här, alltså de är så vidriga, alltså nasty, så de ska fixas, alltså jag kan inte stå någonstans i den här bilen för att det bara guppar överallt, eller så är det dålig sikt. Nej, så att nya naglar ska göras nu. Det blir vita franska bara. Sen vi hade plan på att åka ut med båten, men nu är det typ molnigt. Vad roligt. För ikväll så ska jag träffa två kompisar, så ska vi ut senare på kvällen in till stan. Och alltså jag har nu under förmiddagen här hållit på att prova kläder. Alltså jag hittar ingenting. Alltså jag har sån ful dag idag. Och så här, min mens är beräknad typ imorgon eller övermorgon typ. Och man bara så här, hatar sådana dagar. Så jag har på riktigt typ rivit ut halva min garderob så här på förmiddagen. För jag tänkte så här, men ska vi ut med båten, då måste jag hitta någonting till ikväll. Nu på morgonen, innan vi åker ut med båten. Så att jag inte står med det här sen. Och så hittar jag ingenting. Nej, alltså nu är det inte roligt längre, vet ni. Nej, så jag har ingen bläckat aning vad jag ska på mig. Nu har jag kommit hem och jag har nya fräscha naglar. So cute, so cute. Carl har fått ett tryck här, för vi köpte den där grejen som man stoppar ner i. Alltså trycker skum, rosa skum. Så vi provade den. Men för jag filmade det till TikTok, men det var inte alls kul, för det kom inte upp något däcker. Det var inte smutsigt. Nej, det var ju inte det. Vi were så, clean. Så jag gjorde i alla avloppshål vi hade i hela huset. Ja, där borta. Och även i köket. Men som sagt, det här verkar ju nu. Men kolla här, ser mig lite svart. Ja, det är det jag menar. Här har kommit lite äckelpäckel. Ja, det är något äckel. Så det är lite äckelpäckel som kommer ut från det hållet där. Mm. Men det, för det ska ju verka 30 minuter då. Mm. Och sen kanske om vi kör en sista, en till. Då kanske det. Kanske det lossnar. Ja. Nu sitter jag här på balkongen. Klockan är 11:15. Jag har haft alltså världens klädkris som jag har pratat om. Så jag har provat på allt jag har i min garderob. Och nu har jag hittat äntligen någonting vettigt att ha på mig. Gud. Man har ju såna här dagar ibland. Men det är så klassiskt när man ska ha mens. Att det där, nej, ingenting är bra. Ingenting är fint. Ja. Men nu har jag hittat en fin outfit. Så att nu känner jag att jag kan pusta ut. Så nu så ska jag sitta här på balkongen. Enda är att min solkräm för kroppen är slut. Så jag har ingen. Så jag hoppas inte att jag bränner mig allt för mycket här. Det lär jag ju göra. Kommer jag vara en räka istället. Vad fint. Mm. Nej, så nu ska jag sitta här. Ska läsa lite. Och typ i två ska jag börja sminka mig, tänker jag. Nu har jag fixat mig här inför att rulla iväg alldeles strax. Så här blev sminket. Mm. Och sen ska vi se om jag kan visa klänningen på något bra sätt. Så kanske. Eller det är ingen klänning i och för sig. Det är två stycken. Alltså det är en kjol och en topp då. Så det är typ som en klänning. Så. Så ja, ni får följa med lite på kvällen, tänker jag, se hur mycket jag filmar, men time for girls night. I don't wanna stay here now, ain't gonna keep it low now, if you wanna go, let's wrap it up and hit the road, I just got an awesome vibe, striking the wind up host now, liberty's on my mind, we've taken off, we've left the ground, you. Gotta understand that we get one chance, you will never regret the things that we'll do. Cause I
stor.